Hej! Hjärtligt välkomna till Akis Live med Landsbygdsnätverket. Jag heter Carl Dahlberg. Jag jobbar med blåa näringar här på Landsbygdsnätverket. Så det är både fiske och vattenbruk. Och idag så kommer vi att titta specifikt på blått möter grönt, hur de här två spelar ihop. Och det här är ju en serie som vi kör ungefär en gång i månaden, och om en månad till så kommer nästa avsnitt. Så vi har med oss spännande gäster idag. Men vi kommer ta en startpunkt i ett regeringsuppdrag som Jordbruksverket fick, där de tog fram en rapport på hur vi skulle kunna stärka lönsamhet och konkurrenskraft i livsmedelsproduktionen i det norra. Och tanken är idag att vi ska liksom landa i ett antal frågor och så som vi tar med oss vidare till landsbygdsriksdagen som är här i slutet på maj. Den kommer vara i Skellefteå och vi kommer ha 2 seminarier då. Och det här spelas ju in och det kommer ligga på vår YouTube, och det finns även då via LinkedIn och våra sociala medier. Vi vill gärna att ni som är med och lyssnar och tittar skriver in små frågor i chatten, så ska vi försöka plocka upp dem allt eftersom och så gott som vi kan. Så om jag börjar med att utgå från det här regeringsuppdraget då, eller den här utredningen som gjordes. Om man skulle summera den så kan man säga att det finns specifika utmaningar med Norrland. Vi har inte riktigt samma kraft i livsmedelsproduktionen i norr. Den skulle behöva stärkas. Sverige generellt behöver mer livsmedelsproduktion. Vi behöver bli mer självförsörjande. Det finns en koppling till beredskap. Det finns en koppling till en bättre resiliens. Och i det här så möts vi med det blåa och det gröna och med innovationsbehovet som finns för att få de här näringarna att utvecklas på bästa sätt. Vi kommer inte presentera den här rapporten i sin helhet. Om man ska sammanfatta kort så kan man säga att det finns färre jordbruksföretag. Jag får läsa lite innantill här också. Vi har minskat antal jordbruksmark som är aktiv, färre djur. Delar utav fisket har utvecklats inte så bra. Mycket av vattenbruksproduktionen är ganska stabil. Den växer inte trots en ökad produktion i omvärlden i stor grad. Men samtidigt finns det bra möjligheter framåt och det finns en hel del styrkor. Vi har låg smitttryck, vi har en potential inom fiskodlingen men även inom fisket i insjöar och längs kusterna. Så det finns många olika bitar, men det finns många frågetecken. Så vår tanke nu är att vi går vidare och bjuder in våra medarbetare eller våra gäster till studion. Så hjärtligt välkomna Daniel Brännström och Kerstin. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej, vad trevligt att se er. Jag börjar med dig Kerstin. Var kommer du ifrån? Berätta lite om din organisation. Jag kommer från Sweden Food Arena och vi är ett resultat av livsmedelsstrategin. I strategin beskriver man att man vill se en arena som är en behovsformulerare, och de behov vi formulerar är innovation och forskningsbehoven. Det långsiktiga målet är att få ändamålsenliga satsningar inom innovation och forskning. Och det gäller hela, det är både blått och grönt med mina bubblor. Det gäller alla värdekedjorna, så att det är sjömat, det är animalier, det är växtbaserat. Ja. Så, samtliga. Ja, toppen. Och Daniel, var kommer du ifrån? Jag är med i föreningen Resirkfisk producentorganisation. Vi är en producentorganisation för de cirkulerande vattenbruken i Sverige. De är ganska små och vi är väl 8 medlemsföretag. Själv så jobbar jag
i ett företag som är på väg att bli medlem. Vi har ingen odling idag, Big Aqua, utan vi planerar en fiskodling i Norrland, i Ånge kommun på 6 000 ton. Och så att jag har sedan 10-15 år tillbaka har jag jobbat med matproduktion här i Västernorrland och även kommer från den gröna sektorn när det gäller växthus och tomat- och gurkväxthus här i Härnösand. Ja, vad roligt att ni är här. Vi fick ett frånfälle också i gruppen här. Vi skulle haft ännu mer perspektiv på olika grödor och specifika förutsättningar i norr och forskningsbehovet där. Men jag tänker att vi kommer kunna bära det ändå med er två här. Om vi börjar den här rapporten som jag sammanfattade lite kort. Den beskriver ju liksom förutsättningarna i Norrland och Kerstin, vad är det, eller i norra Sverige ska jag säga, det är inte bara Norrland, det är 7 stycken län som den täcker. Vi kommer lägga i chatten, så kommer den läggas en länk till den, så ni får gärna titta på den. Det är ju Jordbruksverket som har skrivit på uppdrag av regeringskansliet, och man har ju kommit fram till ett antal olika förslag och så i det här. När du läser, Kerstin, vad har du för bild? Alltså jag tycker det är en sån fin, gedigen rapport. Den täcker så fint våra led och ett bra perspektiv på värdekedjan. Så det är en väldigt bra grund att stå på. Och för att komplettera den så kan man också titta på vart näringen vill. Vi vet att näringen vill växa. Vi har etableringar på gång inom animaliesidan i Norrland. Vi har också en tillväxtagenda från växtbaserat, men också kommande från animalier. Så det finns också en positiv ansats från näringen som kan komplettera bilden. Det är fin rapport. Ja, och du Daniel, vad tänker du direkt? Ja, men den lyfter upp möjligheterna i Norrland. Det finns förutsättningar för... Vi har mycket mark som inte används. Man skulle kunna konvertera på olika sätt. Vi har möjligheten, om jag tar det perspektivet, att titta både på storskalig matproduktion när det gäller fisk eller grön, så finns en stora möjligheter för symbioser med befintlig industri i Norrland som är stor. Så att du har mycket spillenergi, du har olika värdekedjor där du kan ta vara på. Sen finns utmaningar som jag tycker vi har en utmanad värld idag och behöver steppa upp och fundera på hur vi på kortsiktigt kan utöka matproduktionen. På lång sikt så finns det bra kommentarer, men på kort sikt så behöver vi titta på ett helt annat sätt, för att om vi ska öka vår matproduktion här i Sverige eller inom EU så krävs det ett annat tänkesätt, och det tycker jag man har missat i rapporten. Att man inte lyfter de storskaliga möjligheterna och satsningarna och inte kommer riktigt med lösningar, utan man tittar väldigt mycket på det som finns men inte det som faktiskt skulle kunna vara möjligt. Har du en fundering runt det, Kerstin? Tänkte du på det? Alltså det är ju näringen som ska genomföra det här. Så det är ju liksom föredömligt om de kan samla sig i någon form av en plan för en upprampning av livsmedelsproduktionen i Norrland. Därför att det är ju förstås, det är inte myndigheterna, om vi bortser från stödsidan som myndigheterna bidrar med, så tänker jag faktiskt också att det man skulle kunna komplettera med är ju faktiskt en satsning kring att utveckla efterfrågansidan, så att företagen ens har en chans här. Och då skulle man kunna, både kortsiktigt och långsiktigt kunna satsa på det, men det långsiktigt skulle man kunna engagera sig i innovation och forskning i fältet kring sensorik till exempel, som är faktiskt
att engagera i sensorik och attraktiviteten kring de här livsmedlen, det är någonting som trycker ner barriärerna ifall det skulle vara hinder att ta till sig grödan eller sjömaten. Så att det skulle kunna öka attraktiviteten och så att efterfrågansidan skulle kunna dra ut livsmedel till marknaden. Det vore det optimala. Så det är ju näringen som måste genomföra det här. Okej, så om jag... Så du Daniel, du tänker att det är storskaliga, man har inte tänkt, eller man har inte visat visionen på något sätt på det storskaliga. Kerstin, du är inne på att näringen behöver liksom ta sin roll i det hela. Det offentliga kan hjälpa till med innovationsmedel eller med forskningsmedel så att säga för de här bitarna. Men sensorik nämner du, men om du tänker på liksom vilka innovationsbitar behövs för att Norrland ska få sig en rejäl skjuts? De är många. Ja. Alltså, vi gör ju kartläggningar av det i värdekedjorna, både på sjömat och på växtsidan. Och vi presenterar dem på hemsidor och vi har inspel för att få bra satsningar. Och de här behoven är direkt ur näringens behov, så det är de som beskriver behoven. Men till exempel på sjömat så finns det ju, där skriver rapporten till exempel om mottagning, till exempel att utveckla den näringen på något sätt för att ens kunna få tillgång till insatsvaran till förädlande industri. Så det är ju jätteviktigt. Man pratar också om verktyg för hållbarhet. Man måste ha vetenskapligt underlag för att ens kunna godkänna etableringar. Men sen tänker jag direkt på det här med förädlingsmomentet. Vi måste ju också ha pull. Näringen måste efterfråga de här produkterna för att man ens ska kunna göra etableringar och bygga de här fabrikerna. Så det är viktigt att engagera sig kring hur livsmedel ska vara framställt och hur det ska smaka, vilket koncept det ska vara. Och sen kommunikationen är jätteviktig också. Att man berättar vad är det som är så speciellt med att den här produkten är framställd just här. Och att vi har det är tydligt för oss. Vi ska kunna det. Så att där måste vi också satsa. Så att efterfrågan-biten jag kommer alltid åter till den. Men sen utveckling, det beror på vad du menar. Men på sjömatssidan var det jag nämnde, men sen på växtsidan så är det ju, vi tror till exempel att precisionsjordbruket, kunde vi omvandla det till praktik så skulle vi direkt påverka både lönsamhet och volymer. Så att det skulle också bli mer attraktivt att jobba. Ja. Du får förklara det, precisionsjordbruket så att alla att vi använder oss av de befintliga tekniker vi har för att kunna göra den platsspecifika odlingen och den individuella uppfödningen av djuret. Och det gör man med hjälp av teknik ofta för att optimera helt enkelt. Så att man inte, till exempel kvävespridningen, att den är specifik. Så att man inte övergöder till exempel. Det är bara ett jätteenkelt exempel. Och att man tar hjälp av det som finns. Så att man ökar precisionen i sin produktion. För då kan man hjälpa sin lönsamheten i verksamheten. Och där finns det otroligt mycket kunskap redan. Så det handlar mycket om kunskapsdelning där. Och att man tar hjälp. Det är ett sätt på växtsidan. Men sen, och det man faktiskt kan agera på ganska kort tid. Men det som är långsiktigt är till exempel växtförädlingen. Utvecklingen inom den. För att långsiktigt ha de grödor som är robusta för klimatförändringarna. Och vi har idag jättefina satsningar. Det är 50 miljoner per år till grogrund. SLUs grogrund. Och det är ju ett samverkansprojekt. Så näringen är nära det projektet. Och där jobbar man ju med norrländska grödor som korn, potatis. Det är äpple. På fodersidan så jobbar man med vall och proteinväxt, böna. Så att det finns jättefina ansatser redan. Men jag tycker att det är bra om näringen engagerar sig i dem och beskriver sina behov och håller sig framme och berättar. Just det. Det är jätteviktigt. Men de här grödorna som man plockar fram där, det är alltså liksom varianter utav korn och potatis och äpple och så vidare som fungerar bättre i ett norrländskt klimat. Ja, och det är ganska... Alltså det är nästan lite tidspressande också att det tas fram. Därför det tar tid att ta fram grödorna.
Man behöver mycket tid, men och det är också ganska kostsamt. Så att det här behöver man ha stor framförhållning för att hinna helt enkelt. Det finns redan nu grödor inom hortikulturen, inom trädgårdsväxter som inte har skydd till exempel mot svampsjukdomar och sådana saker. Och vi skulle behöva komma ikapp så att vi kan se de här etableringarna som behöver vara. För annars blir det väldigt mycket stress för lantbrukaren. De behöver stabila insatsvaror. Det finns ju på sjömatssidan, så är det ju liknande. Jag tänker på de här olika innovationsprojekten som pågår och kopplingen till avelsprogrammen och så som ju man har jobbat med länge på både röding och regnbåge där. Ser du någonting där, Daniel, som saknas liksom? Ja, men jag tror att utmaningen för Norrland är ju oftast att producenten är småskalig, ganska, det är inte stora matproducenter. Det gör ju att man måste, om näringen ska vara med, så behöver man oftast då behöver det vara några som har den möjligheten att vara med, och det är en större organisation. Det kräver många väntar vi på att bonden eller den lantbrukaren ska skala och bli växa, då gör han det eller hon det väldigt organiskt, och den tiden tar tid. Så att jag ser utmaningarna med strategin är att man inte lyfter in den storskaliga matproduktionen och kanske fokuserar, som om vi säger vi har regnbåge och röding och har jobbat med det länge. Gör en tydligare satsning. Det saknas rom och det saknas bättre avel. Då borde man säkerställa det för staten, eller så att man verkligen säger det här vill vi satsa på, så att vi säkerställer det och ger det en förutsättning, så att när vi då skalar inte hamnar i ett läge att nu finns vi har svårt att få tag i ägg och rom till en skala. Så att jag tror att jag vill gärna gå tillbaka till det vi är duktiga på, men att se och skala den delen, att göra den lite större och ge dem förutsättningarna för det. Och där är utmaningen just det, att tänker vi organiskt eller tänker vi stor skala? Och då blir det oftast utmaningen att när vi tänker stor skala så är den större, då är till viss del investeringar också mycket, mycket större i inledningsskedet, men ger så otroligt mycket tillbaka. Transporter som man tog upp, transportstöd som inte normalt ligger på primärproducenter. Alltså vi i Norrland, norra Sverige, bor ju inte lika mycket människor här. Men vi kan odla väldigt mycket mat, producera mat här. Och då skulle vi ganska enkelt kunna försörja neråt i hela Sverige från det vi odlar här. Så jag ser det är goda förutsättningar för det här. Ja, just det, så att ligger kostnaden egentligen hos grossisten där i södra Sverige, så att säga, att det är de som hanterar transporten då, medan det blir en extra kostnad då när det är i norr, är det så? Det är så det, och vi får betala betydligt mycket mer när vi skickar pallar med. I Västernorrland är vi i stort sett självförsörjda på gurka från det växthuset vi har här i Härnösand, men den behöver vi skicka söderut för att hjälpa till i resten av Sverige, men då kostar det väldigt mycket mer när vi är så pass långt ifrån där människor bor. Ja, det fanns ju en del också om just på transportsidan med djurslag och antal timmar som man får färdas i lastbil, så att säga, vilket kanske omöjliggjorde
vissa, förlåt nu har jag fel verktyg här uppe. Jag ska svara på en fråga här alldeles strax, men just att man liksom omöjliggjorde vissa transporter då, och att man hamnade i någon form av moment 22 egentligen där. Ska vi se, kretsloppsjordbruket, här säger Anna att kretsloppsjordbruket vet vi fungerar jättebra i norra Sverige, både produktionsmässigt och ekonomiskt. Och där behöver man inte heller vara beroende av kostsamma insatsmedel på samma sätt. Har du någon tanke om det, Kerstin? Alltså det finns ju ingenstans vi inte menar att vi ska bli så cirkulära som det bara går, och lokalt cirkulära. Därför att där har vi stora förluster i alla skalor idag. Så att den biten återkommer vi alltid till, och det finns jättefina satsningar, har varit väldigt bra utlysningar där, satsningar från staten för att kunna mer om det här. Men det här är ett område som vi kunskapsmässigt behöver bli starkare inom. Ja, just det. För det är en del av det också, alltså om man är på gården, du tänker gården som en enhet, det är en sak, men också tänk dig också när du kopplar en fabrik till en annan fabrik. Det har sina egna utmaningar. Och jag tänkte bara återkoppla också till Daniel, du pratade om uppskalning. Vi tror också att vi får också återkoppling om stora behov kring kunskap och strategi kring uppskalning. Och vi har faktiskt lite svårt att veta exakt vart vi ska hämta den kunskapen. Vi tror att det är en kombination av främjande och rådgivningen. Kanske till och med kreditgivarna som behöver kanske stödja näringen i de frågorna. Därför det kommer vara helt olika strategier vem du är. Alltså hur stor du är, hur mycket du tänker växa. Nej, men cirkularitet är liksom, vi har jättefina exempel på gårdar som nästan är liksom komplett cirkulära. Så det finns fantastiska exempel. Ja. Jag tror att om man tänker matproduktion idag så ska man tänka kretslopp cirkulärt. Det är en självklarhet, och den fiskodling vi planerar i Ånge kommun, där är vi nära industrin som kan ge oss spillenergi, syre, och vi på samma sätt är på en sajt där man även planerar växtodling, så att vi som får över näring från fisken kan skicka den vidare. Så att det är så att man jobbar mot den här net zero matproduktionen, som jag tror är en förutsättning. Vi är duktiga på det i Sverige, och vi ska fortsätta med att vara bra på det. Så att, och det är en självklarhet. Men det är som du säger, Kerstin, att det är inte så att om jag går till banken idag, och även här i Härnösand, och ska bygga ett växthus, dubbla det växthuset vi har, så är det inte självskrivet att man får lån på det, för att man är så ovan med matproduktion i investeringar i matproduktion. Så att det är väl den största utmaningen, tror jag, att vi behöver utbilda samhället generellt över att vi behöver satsa på matproduktion och ge förutsättningar för det. Vi får också den återkopplingen, det stämmer. Lönsamheten finns där inom räckhåll, men det är liksom investeringsvägen som inte riktigt är löst. Vi tar med oss den frågan till vårt seminarium då på Landsbygdsriksdagen. Vi ska börja runda av, vi börjar närma oss slutet här. Jag är jätteglad att ni kunde vara med och dela med er av er klokskap. Vi tar det här som om ni vill skicka någon fråga till seminarierna som vi har. Vi kommer ha ett som handlar mer om fiske och ett som handlar mer om innovationsbehov och hur vi får mer mat på bordet i norr. Har ni någon sista som ni vill ska tas upp där? Jag vet inte, men det vore väldigt fint om ni ville prata om, eller meddela i alla fall, att vi får en upprampning av medel åt vårt håll. Alltså vi kommer få, det ser jättefint när du ackumulerar alla medel som går till utveckling, att det är en upprampning. Så att det är en ljus framtid för livsmedel.
Och vi är många som har kämpat för att nå dit, och vi hoppas att företagen där ute, att de ska ta för sig, att de ska börja skissa på sin framtid, hur de vill växa, vilka frågor som är obesvarade, och i god tid börja adressera de frågorna. För det finns medel, det finns stöd. Vi vill bara se en stor aktivitet mot det, så att vi kan liksom faktiskt börja förverkliga vad vi vill göra. Förverkliga de fabriker och de anläggningar, de lantbruk som vi vill se. Ja, men jättebra. Vi tar med oss det. Daniel, har du något ytterligare? Du kommer ju medverka också, att du får ju chansen där också. Men... Ja, precis. Nej, men jag tror just att man ska tänka lite större och att storskalighet, att tänka in att fundera över det, kan det lösa den kortsiktiga delen, och sen får vi ta med oss den långsiktiga utifrån en organisk tillväxt. Men på kort sikt behöver vi öka matproduktionen i Norrland, och då måste man tänka storskaligt. Bra, vi fick en sista fråga här, vi kanske tar den här. Erika är nyfiken på vilken storlek på växtodling, antal hektar, om det finns ett sådant nyckeltal som krävs för en fiskodling. Menar hon antalet hektar? Ja, om man skulle skicka över näringen då. Det där är lite svårt, men om du odlar 6 000 ton regnbåge fisk, då får du ungefär, kan du ta 4 000 ton CO2 ur vattnet. Det kan du skicka till växthuset, och det skulle innebära 10 hektar växthus. Så det är ett exempel, och samtidigt så skickar du näringen dit. Så 5 till 10 hektar. Ja, bra siffra. Det är bra att ha någonting mellan tummen och pekfingret när man pratar om stora siffror. Jag är jätteglad att ni var med idag. Jag är jätteglad att ni lyssnade på nätet. Den här kommer ligga live där, och då kommer man kunna titta tillbaka. Vi kommer också lägga lite kommentarer på den där med olika länkar till den här och rapporten som jag pratat om. Men jag ska också nämna att jag precis här för 2 veckor sedan kommit ett nytt regeringsuppdrag som heter Stärkt lönsamhet och konkurrenskraft i norr, och där så tänker man sig då det ska vara klart fram till sommaren 2027, och det är för att öka livsmedelsproduktionen, och det är mer ett sånt här förslag på faktiska ändringar i lagstiftning och så vidare, så att det är ju liksom stafettpinnen som går vidare ifrån det här arbetet som är gjort då. Jag kommer också lägga några länkar till ett antal på fiskesidan spännande uppdrag som har en koppling till det här då, både om hur man använder mer utav braxen och siklöja och så vidare, men även om hur man kan fiska uppe i sjöarna uppe i Norrlands inland. Jättekul att ni var här. Tusen tack för idag, Daniel och Kerstin. Och nästa vecka så är det Blå kvart. Då handlar det om sjömat och varför och hur mycket vi äter och hur skulle vi kunna äta mer. Tack för idag. Hej då! Tusen tack. Hej.